Du, där du. Ska vi dra? God morgon och välkommen tillbaka till din vlogg. Det är måndag. Klockan är 9:30 ungefär. Jag har precis lämnat Selma på förskolan. Svea är hemma för att hon var lite snorig förra veckan. Och har man symptom längre än 24 timmar så ska man vara hemma 7 dagar. Jag tror att Svea var lite snorig i typ 30 timmar eller någonting. Så att, ja, hon får vara hemma. Selma tänkte vi också ha hemma egentligen, men hon ville väldigt gärna till förskolan idag. Så att, ja, hon får gå dit några timmar i alla fall. Det kan vara bra att sära på dem ibland också, så de behöver verkligen egen tid var för sig. Så dåligt humör idag. Ah, jag vet inte det. Jag tror att det var för att jag... Eller först försov oss. Och då blev jag stressad. Och jag brukar oftast bli lite arg när jag är stressad. Och sen så tror jag att barnen blev lite arga över att vi försov oss också idag. För de har inte heller varit på så bra humör. Jag är inte arg. Nej, okej. Okay. Du är glad nu i alla fall. Jag är glad. Bra. Elsa är lite grinig idag också och ja, jag försöker bara vända på dagen nu. Alltså idag är egentligen en sån dag som jag känner bara att jag vill bara sitta hemma, sitta inne i soffan, scrolla på telefonen. Men det ska vi inte göra än i alla fall. Vi ska ta en fika. För jag har inte hunnit äta frukost idag, eller jag glömde bort det faktiskt. Nej, så att jag och Svea och Elsa åker till Sunne nu. För att vi kan ändå inte vara inne hemma. För att Oskar ska försöka att sätta in det sista fönstret som vi gjorde förra veckan. Började vi med det i vloggen. Och sen dess så har inte vi hunnit gå vidare med det där. Så vi har liksom haft ett hål i väggen en hel vecka. För att jag har jobbat. Oskar har fått lov att vara med barnen då såklart. Som har varit hemma och varit sjuka. Så det har liksom inte blivit mer. Så att nu ska han försöka ta tag i det. Och vi lämnar huset. Och till Sunne. Svea? Vad vill du jobba med när du blir stor? Titta Elsa på dig. Ja, titta på dig. Så, nu springer vi. Spring Elsa. Usch. Ja. Jag är barn. Vad är roligast, att vara lilla syster eller stora syster? Lilla syster. Lilla syster är bättre. Mm. Varför då? För att hon är jättesöt. Vem av dem? Hon äter mjöl. Menar du Elsa? Att du luktar fisk. Pinnar. Och pappa luktar tandkräm. Jaha, men det var ju bättre än fiskpinnar i alla fall. Är jag glad? Ja, är du? Mm.
Usch, vilket väder blev det. Jag som hade planen på att plantera idag. Jag tänkte att jag skulle göra ordning lite fint på verandan. Med blommorna som jag har köpt. Och... ja. Nej. Då åker vi hem till Selma. I regnvädret. Jag har en fråga till dig, Selma. Varför det? Vad frågar jag? Jag frågar, vad är mamma och pappa bra på? Vad är mamma bra på? Jag vet inte. Ingenting? Nej. Är du inte bra på någonting? Jo. Vad är jag bra på då? Jag vet inte. Vad tycker du jag är bra på? En taxi. Baka. Baka? Alltså de här munkarna som bygger Greta Gris. Jaha, fast de har det köpt. Vad tycker du pappa är bra på då? Laga mat. Va? Okej. Okay. Är han bättre att laga mat än mig? Va? Va? Ja. Bara för att du alltid får köttbullar och makaroner när han gör mat? Ja. Okej. Okay. Va? Jag tror hon ska sitta. Snigel nu? Nu är jag människa ändå. Nej, du är snigel. Hoppa ner på golvet och var en snigel. Nej! Med pappa. Nej! Gud, vilken seg dag vi har hemma idag. Lite stressad blir jag. Men jag försöker inte... och bli det och kunna ta såna här dagar lite oftare. Så himla skönt ändå bara inte göra så himla mycket. Vilket vi inte har gjort idag. Sen måste vi kolla på lite tv. Äta lite frukt. Jag och Elsa har sovit på soffan. Det var också jätteskönt. Jag var så himla trött. Det känns som att jag skulle kunna sova varje dag nu. Jag tror att det beror på att jag har ganska dåliga blodvärden just nu. Jag var hos barnmorskan för... en och en halv vecka sedan kanske ungefär. Och då tog jag blodprov och då sa hon att när jag fick tillbaka svaren sen att gränsen är 117 på de här värdena och jag hade 115. Så att jag skulle äta på mat och sen så skulle jag fortsätta äta hjärntabletter och så skulle jag komma tillbaka efter en vecka och ta ett nytt blodprov och se så att det går åt rätt håll i alla fall. Men jag tror att det är därför jag är ganska så trött och lite så här energilös. Just nu. Vi måste ta och göra lite middag. Och så tänkte jag att jag ska ta och storstäda hallen här. Vad är det med dig då, Elsa? Har du vaknat nu också? Nej. Oj, ligger du här och boxas i luften? Va? Ja. Så. Gott. Tappar nappen. Duktig du är. Vi ska ta och göra lite middag. Jag funderar på om jag ska ta och göra... Vet vi har lite ostar kvar från helgen. Getost, ädelost. Om man ska göra någon typ av pasta. Ädelostpasta. Med valnötter kanske om vi har det. Så, det blev grädde, ädelost, bladspenat, lite salt, vitt vin, valnötter. Herregud, vilken lyx. Om du hade spik, då hade
Gryffel får plocka upp. Vill du ha fler barn? Jag vet inte. Kanske. Om hur länge då i så fall? Var det förutfråga eller fortsatte fråga? Eller var det du som ställde frågan? Det var jag som fortsatte frågan. Du som är nyfiken nu. Nej då. Om hur länge då? Ingen, jag vet inte. Inte... Just nu så... Jag har ingen bråttom alls. Nej, det känns som att... Det kanske man börjar fundera på om 3 år kanske eller någonting. Eller? Ja. Då får man känna efter. Ja. Om flera år. Drömyrke. Det är hantverk. Snäcker eller murer eller... Är det drömyrke? Ja, jag tror det. Inte så här smed eller något. Ja, det hade ju varit roligt. Ja. Tänk att smi på heltid liv ner så på det. Det hade varit kul. Eller typ... Youtuber. Eller så här... Småbonde. Man skaffar sig några kor och odlar lite allt möjligt, sålde lite. Om det fanns ekonomi i sånt så hade det lätt pyssla med det. Hej då! Hej då Elsa! Alltså, det är så ljust ut. Jag kan inte fatta att klockan är 8:30. Barnen sover i alla fall. Oskar gick precis iväg och ska kolla på fotboll. Och han tog med sig Elsa. Så nu har jag lite egen tid här. Så nu ska jag... Jag ska ta och städa hallen. Och sätta in nya lådor, tänkte jag. Efter att jag har tagit disken. Plocka undan lite grann. Jag ska ta och storstäda vår hall, tänkte jag. Så här ser den ut just nu. Och så ska jag, kanske inte idag i och för sig, för jag måste ju skruva. Jag vill inte riskera att barnen vaknar nu, 9:00. Vi har ju den här som vi har satt ihop här med lådor. Och de är redan smockfulla. Så jag tänkte jag ska rensa ut så här vintergrejer, mössor och grejer. Och lägga ner bad... Dräkt, badkläder, badringar och allt vad det nu kan vara som vi behöver istället. Solkräm och så vidare. Städa igenom det här skåpet. Vi har köpt nya lådor. För att när jag beställde de här så beställde jag fel lådor. Eller så fick vi fel, jag vet inte. Förmodligen så var det väl jag som beställde fel. De lådorna vi har är inte så djupa som ni ser. De fortsätter in en liten bit till här. Men jag tror att de här som jag har råkat köpt är typ 30 djupa. Och vi har plats för 50 djupt. Vilket betyder att vi egentligen har plats för mycket, mycket mer. Och vi behöver det i den här hallen. Så att jag ska faktiskt byta ut de här lådorna så att vi får djupare lådor. Vi ska då rensa där. Och rensa lite här. Städa lite. Torka lite. Lyssna på en podd. Alltså jag älskar ju det här. Lyssna på podd och bara... Pilla med saker, städa en låda. Det är rogivande för min själ. Everyone's such a bore. And out
Så skönt. Nu känns det som nytt igen. Går det bra för er? När man har lämnat matbordet i 3 minuter för att ta honom och äta. God morgon. Jag försöker dölja att jag är och ser ut som en zombie idag. Alltså jag är så trött. Barnen, jag tror att jag och Oskar somnade vid 00:30 igår. Vi låg och kollade på en film i sängen. Och barnen gick upp 05:30. De var så pigga då, så det var bara att stiga upp. Alltså jag är så trött. Nu ska vi ut och ta hand om djuren lite grann. Det blåser så sjukt mycket idag. Så det kommer inte gå att filma någonting ute, tror jag. Våra djur kastrerades förra veckan. Så att vi ska in och ta hand om dem lite grann. Kika så att de mår bra. Och allt går bra. Undrar om det är dags för dem att få flytta ut nu med de andra kanske. Hallå djuren! Hej! Åh! Hur går det med pungarna? Hej! Vad god du är! Är du så god? Tar du tag i honen då? Ja. Kom, kom. Det tar du tag och så släpper du inte. Oj, hårt. Prova med Staffan då. Bra Svea, håll i hårt där. Helt rätt, bra Svea. Ta ett horn i varje hand. Ta båda ta andra handen här. Så kan pappa spraya dig bak. Bra. Bra. Så håller du i rejält. Ja, nu är du stark. Vi har som sagt kastrerat get pojkarna. Så då fick vi en spray som man ska spraya på. Honungsspray. Nu ska de egentligen få gå ut efter en vecka. Och så går du bakom så här och skjutsar ut dem. Nu. Kör. Så ja, bra Svea. Mera. Kör. Så då. Ut med er, det finns mat där ute. Då är jag. Elsa ligger fortfarande inne och sover, så vi ska passa på att kupa på potatislandet. Så att ogräset håller sig borta från vår potatis. Vi ska käka lite lunch. Det blir samma som igår. En pitabröd med sallad, fetaost, tomat, rödlök, gurka och en quinoa och sötpotatis. Biff! Ja! Wee!
den här vloggen är så himla rörig alltså. Jag förstår det, för att vi har inga planer idag. Annars har vi verkligen så här, idag ska vi göra det här och det här och det här. Men just nu så går vi bara runt, ser någonting som behövs göras och så gör vi det. Jag har precis dukat fram alla utemöbler igen, för nu ska det inte bli sol eller på sig. Nu ska det inte bli regn på några dagar. Och ja, för nu ska jag plocka lite maskrosor. Lite ogräs. Oskar håller på och stoppar in de sista fönstren. Elsa sover igen. Vi har ju varit in och käkat lunch och suttit in och myst en stund. Jag funderar på om jag ska byta vatten i poolen också. Ja, ni ser. Jag bara kommer på nya uppgifter hela tiden. Det finns mycket att göra här. Oj, mina stackars blommor. Vi har ju en liten låda här framför jordkällaren. Där i tänkte jag sätta de där höga blommorna och de där lite lägre där. Sen köpte vi såklart rosenskära, fast jag hittade gula. Alltså jag tycker de vita är de absolut finaste. Men de gula var ju lite fina också, så de köpte jag till en annan kruka. Det här ska bli en jättestor buske någon gång. En syrenhortensia. Det ska bli jättestor och buskig här, hade jag tänkt. Runt ingången här. Men det går inte så bra. Det går inte så snabbt. Jag minns inte om jag sa det i förra vloggen. Men jätterna käkar ju upp våra växter. Och hönserna sandbadar runt allting. Så att jorden försvinner. Därför bor våra växter inte så bra. En liten vit rosenskära mitt i allting också. Där! Lite finare utanför gästhuset. Om buskarna tar sig någon gång, alltså fan. Så hände Selma. Som igår så var hon på förskolan. Hon har varit där några timmar idag också. Du. Ska vi ta och köpa en glass? Ja! Vi fuskar idag. Det är bara tisdag idag. Vem vill du ha? Och Svea samma. Och lycka till Svea. Kolla vad som precis kom med posten. Nya värpreden till hönsen. Så nu ska Oskar städa för dem och plocka in dem här. Eller vi ska bygga ihop dem. Jag vet inte ens om ni hör mig just nu. Det här också har varit ett problem idag. För vi har varit ute hela dagen och det har blåst om 17. Jag har liksom inte kunnat prata någonting. Jag har bara kört. Jag har fått lov att så här, vänta in blåsten typ. Nu har det lugnat ner sig. Nu blåser det typ inte alls lika mycket som det gjort. Men jag har typ så här. Okej, nu blåser ingenting. Och så har jag pratat och sen så har det börjat blåsa. Och så att hela den här vloggen har ju varit snabbspolning i stort sett. Så jag får väl kalla den snabbspolningsvloggen då. För att det finns ju många som gillar just de sekvenserna i mina videos. Det här är en vlogg för er. Kan ni få det städat och fint nu? Nya värpreden, ha? Ni har skitat ner så förjävligt. Vi har ju haft problem med hönskvalster. Men vi köpte någon typ av
mördarkvalster. Jag vet inte vad de kallas. Men ett kvalster som äter upp såna här kvalster. Alltså man köper dem i drör, släpper ut dem i hönshuset. De äter upp de här kvalstren. Och när maten tar slut, alltså när kvalstret tar slut, så dör de också. Eller så dör de när det blir för kallt. Så då försvinner de också till slut. Jag kan lämna. Men nej, jag tänker inte lämna mina ägg. Nej. Så jävla läskigt de bara. Det är inte ont, men det är så upptäckt. Nej, jag vet bara, så upptäckt. Hon vet aldrig kommer så bort. Ja, kan ni typ försöka då? Så. Också för att man ska kunna plocka ut värprederna och göra rent lättare. För de andra är ju trä och sitter fast på väggen liksom. Jag kanske ska överlåta det här till dig då, eftersom att jag bara gjort fel. Det är kanske lika bra. Jag har byggt ihop och ska göra om. Jag sa precis till Oskar att det är så här toppen av det tråkigaste, bland det tråkigaste som finns, det är typ åka till soptippen, panta, slänga glas och metall. Men det här slår fan allt. Bygga ihop någonting, göra fel och få bygga om det igen. Eller hur? Mm. Vilket tur att jag kom hit nu och slapp att vara med och bygga fel. Precis, då blir nu det inte... energi liksom och ja. Gör det här. Exakt. Tack och tisdag! Nej. Jag vill ha korv. Om du, nu är det tacos. Det är ännu bättre. Ställa upp den. Hallå. Checkar ni upp mina kryddor? Knäppisar. Alltså. Säg att han ska ha 2000 kronor dagen innan sen. Sådär. Har du lagt dig där inne igen, lilla hönan? Hon har lagt sig i boxen här igen. Jag tänkte att jag skulle göra en liten grej till hönsen.
nu när det är så varmt ut, en grej som kanske får dem att så här svalka sig lite. Det var faktiskt en av er som skrev och tipsade mig om det här. Man ska ha en bytta. Majs. Och vatten. Och sen fryser man in det här. Och så lägger man den isblocket med majs i ute. När det är varmt ute så får de i sig lite kallt vatten. Lite isglass. Helt enkelt. Barnen sover nu. Eller de har faktiskt gjort det ett tag. Klockan är 9:15. Så jag tror... Jag är jäkligt trött idag. Så. Men jag tror att vi ska ta och byta ut lådorna. Det har varit mitt mål idag. Och hur ska han försörja sig? Hela hans liv är ju liksom... Klockan är redan 23:20. Jag sitter och gör det sista jobbet för idag. Just nu sitter jag och svarar på era kommentarer på förra videon. Och någonting som jag tycker verkligen är så himla kul, det är när ni tidstaggar saker i videon som ni tyckte kanske var lite extra roliga eller någonting satisfying eller någonting ni gillar lite extra. Som den här, jag ska visa exempel. Här har då Susanna skrivit, hahaha, älskar 21:05. Då kan jag klicka där och komma direkt dit. Samma som grinig. Vad sa du? Jag tycker du är lite grinig idag också faktiskt. Men det är jättemånga som har taggat, tidstaggat just den där sekvensen när Svea vimlar med ögonen och tycker att Selma är grinig. Så det tycker jag är jättekul. Jag tycker också att det är jättekul när ni skriver vad ni tyckte var intressant i videon, vad ni tyckte var bra, om det var något som var satisfying. För att det är liksom så jag kan utforma mina vloggar och ta fram mer av det som ni gillar, så att skriv gärna vad ni tyckte var bra eller kul eller intressant eller vad ni vill ha mer av och sådär. Så blir de mer som ni vill ha dem. Självklart ändrar jag liksom inte min vardag, men jag kanske kan få in mer snabbspolning om det skulle vara så att ni gillar det. Eller mer frågestund eller mer att jag sitter och pratar. Eller ja, ni fattar. Nu ska jag göra klart det här och så ska jag gå och sova. Nu är jag väldigt trött. Gårdagen igår var väldigt seg. Dagen idag har varit bättre. Nu känns det bra. Tack för att ni tittade. Godnatt. Vi ses snart. Puss, puss, hej.